Hjärtligt välkomna till Vissens marknad 2019. Och först ett stort tack till Rosenfors Musikkår. Enligt tradition som vi har numera är att vi delar ut ett eldsjälspris till någon som har gjort något bra för Vissum. Och årets pristagare kan vi verkligen kalla eldsjäl. För den här personen har lagt ner sin själ verkligen i det han gör. Och vi börjar med utdelningen här. Och årets eldsjälspristagare är Gösta Erlandsson från Jokens SK. Välkommen Gösta. Ja, det var ju nära det här. På något börjar jag väl säga. Och jag antar att det är för ditt engagemang i skidbacken. Men det är många som ska stå här. Som lägger ner ett jättejobb. Jag vet inte exakt hur många det är. Men 100 räcker nog inte. 100 personer. Jag skulle kunna nämna några namn som har hjälpt mig och varit med nära i det här jobbet. Jag började ju för några år sedan, närmare 30 år sedan ungefär, och åka skidor och träna ungdomar här. Och det är jättekul att se att de har lärt åka skidor. De kommer hit med sina barn och då är de textotingar. Och det är underbart att se. Vissrums skidbacke, eller backestupet som det heter, har ju utvecklats enormt under många år. För att vara en blygsam liten skidbacke med natursnö så är det nu en fullfjättrad anläggning. Jag tackar för det priset. Tackar. Ja, då går vi vidare i programmet och då ska vi ha vår invigningstalare i år. Och det är Barbro Vendén från Vissens Kontan. Välkommen fram. Ja, det är marknadsdags igen. För många av oss så är det lika självklart som att julen och midsommar kommer. Och så har det varit i många hundra år. Men allt förändras, så även marknaden. En gång i tiden var marknaden en viktig mötesplats för bönder och för andra som kunde sälja boskap och få reda pengar för att kunna köpa andra förnödenheter. Idag är marknaden mera en plats för konsumtionsvaror, men minst lika mycket en plats för invånarna och för hemvändarna att träffas och återknyta bekantskaper. Marknadens långa tradition förs vidare av en arrangörsgrupp och dess eldsjälar. Och de ser vikten av att föra traditionen vidare. Den gruppen förstår också betydelsen av eldsjälar och det är därför som de inleder marknaden varje år med att kora årets eldsjäl. En person vars insatser betyder mycket för samhället. Och i år så är det ju Gösta Erlandsson som har fått det. Och Gösta arbetar ju aktivt med att utveckla de tillgångar som vi har. Dackestupet och idrottsrörelsen med ungdomar. Det arbetet tar aldrig slut. Det finns alltid mer att göra och fler att engagera. Det är eldsjälarna som håller igång det arbetet och alltid inspirerar andra som deltar i arbetet. En kortare eller längre period. Och några av dem blir också eldsjälar. Grattis Gösta Erlandsson. En applåd för honom och för Vissrums marknad 2019 som härmed förklaras invigd.
Jaha, då var marknaden invigd och ni är välkomna och ner på marknadsområdet och se vad ni kan hitta och finna. Varmt välkomna! Thank you.